Bara fortsätt in. Håll rytmen. Håll rytmen hela vägen. Bra. Och så ut i hörnet. Bra. Och så bara fortsätt. Se på oxen. Titta på hinder. Rid rytmen. Bra. Jättebra. Jävlar. Bara fortsätt. Precis likadant. Handen till galopp. Bara se vart du ska. Se vart du ska. Rid på. Rid på. 1, 2, 3, 4, 5. Bra. Kom den linjen direkt igen. Nu bromsar hon. Hörde inte vad du sa. Vi kan bara vänta tills allt är uppsatt. Nej, nu hörde hon inte heller vad du sa.